Då har jag den här som jag ska förenkla A Det kan jag tänka som A delat med 1 och då är det ju division här A delat med 1 multiplicerat med då inversen av det här B genom A Här får jag då A gånger B delat med 1 gånger A Det här A och det A tar ut varandra och jag får B delat med 1 och det brukar man bara skriva som ett vanligt B här